Zelo. Nästa match kommer även den gång minus 47 kilo. Och i blå ringarna kommer det ha Alfred Kodin Persson från Vallentuna Boxing Camp. Alltså det är såhär, om Lunken blir med till en fighting upp om han har det så med för att han blir det helt sjukt. Som motståndare av honom i den röda ringarna har vi Johan Björklund från Rennie Fakta. Kom in i Junkern! Där har du Junkern! Jag vill inte säga Johan Backen mot den här killen, för den här killen ser ut som en beja. Bra Junke! Kom igen Johan! Nej! Johan, där du! Vad som ni gör väl Johan! Bra Johan! Ja, gör
Ja, han tar det. Han har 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 det. Nej. Jag känner det, jag känner det. Ja. Bra Junken! Och från den röda ringhörnan har vi vinnaren på en sittande triangel, Johan Björklund från Björklund. Schysst, de har inte klart sig första matchen.